Yes, alltså tack för musiken. Det här var då Västnyländska spelmän med det där jubileumsmarsch av Kenneth Nordman och Stampa och knika av Martti Pelkonen. Och jag heter Jessica och med mig har jag Henrika och Linnea. Och vi alla heter Västholm i efternamn. Och vi kallar oss för Västholmssyndromet för vi alla har lite mer fullt upp. Nu ska vi dansa en dans som är väldigt betydelsefull på gruppen. I alla fall en av dem. Vi talar nu alltså om Lappfjärdsminuett. Och den dansar vi bland annat på Nordlek i Falun i fjol för att välkomna alla till Tammerfors 2021 då det är vår tur att hålla Nordlek. Och känslan av att dansa den på Europeade i somras framför ungefär 5000 människor var ju helt obeskrivlig. Men nu ska vi i alla fall dansa den med polska som har blivit en aning modifierad för jämlikhetens och vänskapens skull efter många om och med. Men ni får just se vad vi menar.